Ja. Min bigga! Making a Swedish snow angel. Yeah. Den där kommer bli fin. I have to try and fly. You're getting nowhere. Oh, it's nice. Pappa, blir håret så konstigt när man är ute och åker? Snowing! Tack. Nej. Nej, nej. No, let me take a picture of the angel. Slow war. Rulla honom ner. Oh, it's a big angel. Nej, ni två mot mig. Look at that. Ni två mot henne. Bravo.